det är Conny här. I senaste avsnittet så fick vi möta lilla Baby Sage. Så jag tänker att vi direkt hoppar tillbaka in i familjen, eller till familjen. Och jag vet att jag pratade om att jag vill åldra upp Baby Sage. Att jag liksom inte vill... jag tycker att bebisarna är väldigt små. Men någonting som jag vet att jag pratade om var just... att eftersom att Mona håller på att sticka så kan man göra en spark direkt. Så jag vill innan vi åldrar upp henne så kommer jag vilja att Mona kommer upp till den vilken, jag vet inte vilken skill det är, men som gör att du kan göra en spark direkt. Så jag tänker att det är vad vi kommer sikta på idag. Att först och främst får jag göra den spark direkt, se hur det ser ut innan i alla fall. Så att så det kommer inte bli åldrad upp direkt, utan när det kommer, sen så kommer vi åldra upp Sage. Okej, okay, så vi är inne hos familjen. Okej, okay, så som vanligt kommer vi in när de är jättetrötta. Sage ligger och skriker. Alltså, varför kommer vi alltid in till kaos? Ja, ta hand om henne, okej? Okay? Okej, okay, och du kan somna om. Alltså, okej, okay, klockan är bara 6:30. Hur är ni så trötta klockan 6:30? Så vi kommer kolla sen. Ja, för nu när jag tittar på stickning och sånt där. Så sticka kläder. Hon kan göra mössor och strumpor. Men det är en sparkdräkt som vi... Alltså, gör du med mig? Alltså det här... Det här är varför jag inte tycker om barn. I Sims. I Sims. Det här är varför jag inte tycker om. Ah, vi fick 2500! Oh, thank you! Ta hand om henne bara. Okej, okay, jag vet inte riktigt vad... okej, okay. Har vi... Oh my god, vi har kackelacker! Alltså först så har vi... Alltså möss och sen har vi kackelacker också! Alltså vi måste ta oss ur den här lägenheten så fort som möjligt. Okej, okay. Så hon verkar komma över. Och Mona verkar inte få... Jaha, nu behöver hon byta blöja igen också. Så att Göran är glad och sen går sov en stund. Alltså det, vi kommer in till kaos. Vi kommer in till kaos. Vad är det här? Så vi ska se när hyresvärden kommer. Men han är dock inte jättetrött. Men vi ska se, vad är han för skill? Han är skill 6 nu, instrument. Jag tror inte att han kan... Sjungsånger. Han kan ju fortfarande inte skriva låtar. Så det måste vara typ så här i nivå 8 tror jag det blir. Så att det måste vara det. Får jag tår någonstans? Så vi låter dem sova och sen så kommer vi fokusera lite på... Alltså, jag valde att börja i hösten. Och det enda jag gör är regna. Hur kul är det att gå runt i området om det bara regnar? Oh, det är mat. Oh, det där måste vi gå till när vi vaknar. Det pågår fler dagar, va? Kolla, så här, du kan testa massa mat. Åh, oh, det här. Alltså, och du kan så här ta från plantorna och sånt där. Det här vill vi göra. Dock så är de pigga. Hur länge håller den på? Nej, vi hoppas på att den är kvar imorgon också. Okej. Okay. Jag tror den håller på typ till 1 eller 2. Jag vill inte väcka dem för att gå ner till marknaden liksom. Men du kan vakna ändå och gå typ så här, sära bort dålig mat och äta lite. Det behöver du göra. Så, alltså jag vill att de ska gå ner. Hon är ju hungrig. Ska vi väcka dem? Vi väcker dem. Och låter dem... de behöver ha kul. Okej? Okay? De behöver ha kul. Så att vakna och sen så... Vi drar ner till matmarknaden. Okej? Okay? Jag tänker att gå hit i regnet. Så... Okej, okay, hello. Kändiskap. Åh. Och kolla! Nej, jag fick ingen autograf. Elak. Alltså det är fullt ös här. Här du kan köpa massa mat. Och kolla, han hade kunnat så här. Liksom om man hade tagit med sig gitarr så hade han kunnat spela upp. Men jag vet, jag tror inte han är redo.
Vad gör han? Vad var det där? Men du ska hit! Kom och provsmaka lite mat. Provsmaka lite brochette och äggrullar. Och du kan provsmaka också lite mat. Liksom kanske typ så hälsa på dem som är bredvid. Det var tycker jag. Ja. Jag tänker att du kanske ska prova. Alltså jag vill typ testa allting. Så här, prova, testa den här. Det är hur det... Okej. Okay. Jag tror inte att de kommer klara av att äta den här. Jag tror inte att de kommer klara av att äta det här. För det... Jag vet att du typ såhär måste äta ett massa stark mat för att det ska bli bra och så. Hallå? Okej, okay, du... Jag vet inte, vart du på väg? Harvey? Vad gör du? Okej, okay, så du ska sätta dig och sen så... Det verkar som har vi ovan vet att kryddstark mat som tallrik till kryddfestivalens kurutmaning. Med lite tid över nu borde han klara av att äta det kryddstarka rätter som är riktigt kryddfantast. Han har misslyckats. Samma sak med Mona. Men det är mat. Okej. Okay. Sorry. Okej, okay. Båda misslyckades i framtiden så kanske. Harvey, jag tänker att titta på framträdande och okej, okay, hon behöver verkligen gå på toaletten. Hon behöver verkligen. Finns det inte en sån här toalett där? Gå på toaletten. Och så jag tänker att man kan inte skörda liksom. Hon är för obekväm. Okej. Vi tittar sen när hon har varit på toaletten. Då ge lite dricks. Okej. Man kan köpa festivaltröja, beställa mat. Okej, okay, du kan beställa en massa sån här mat och så. Men han är inte... Åkassan är alltid tyckte det är så gulligt. Alltså det är många som är ute så här på klockan är typ 12:15. Okej, okay, så hon är på toaletten och se om hon kan skörda tomater. Koplanta vill vi kanske inte. Jag tänker basilika. Det är ju ändå så här lökar... Okej. Okay. Så det fanns typ inte... Det var typ bara samma morötter där också. Så passa på att skörda det. Och prova kanske någon mer mat. Jag vet inte, du testar något ur dem. Okej. Okay. Så jag tänker att Harvey går runt och typ så här kanske presenterar dig. Och pratar lite med folk. Och jag tänker att även du, Mona, kan träffa lite folk. Ni behöver skaffa vänner. Okej. Okay, hon gillar inte att hon fick använda offentlig toalett. Jag förstår det. Hon behöver ha kul dock. Hoppas hon får lite roligt av att sitta och prata med folk upp. Hon är okej. Okay, och sen obehagligt blöt. Okej. Okay, jag förstår dig. Festivalen är över om en timme, så det är snart över ändå. Så lär känna henne lite. Harvey, vad gör du för någonting? Okej, du ser... Ah, han verkade gilla honom. Mortimer! Prata om drömmar. Intresserad för ditt album. Prata mycket om musik och så. Men hon har också fått lite vänner. Presenterade för henne också. Och hon har fått reda på att Katarina är romantisk. Romantiker. Okej, så... Prata lite med... Alltså kolla! Mina simmar, de är sociala. De brukar aldrig vara sociala. Aldrig. Okej, okay, så han gick. Okay, hon är jätteledsen. Men okej. Kan vi typ så här skämta, se om... Okej. Hemåt och ta hand om Sage. Sage ligger och skriker. Så ta hand om henne. Kolla, han verkar glad av att sitta här. Okej, okay, så att... försök till presentation. Kanske be om en autograf. Bara för att det är en kändis. Jag vet inte vad hon är känd för. Men be om en autograf. Är han nervös? Han är typ nervös. Han verkar inte lyckas med presentationen. Ja. Och kolla här. Jag tror han får autograf. Jag tror han får det. Kolla nu. Jag tror han får det. Han får en autograf av Brittany Show. Riktig kändis. Okej.
Okej, vi tar inte för mycket mer på det, okej. Okay. Jag tänker att du också kan bege dig hem. Okej, okay. Så att hon har sett kackerlackorna också. Hur ser det ut med det här? Okej. Okay. Jag tänker att du behöver ha kul. Vad vill du göra? Okej. Okay. Alltså, vi har precis matat dig. Vad är du ledsen över nu? Behöver du byta blöja också? Jag tror det. Okej, okay. Och vad många gillar du att göra när du vill ha kul? Du vill kolla på aktuell kanal. Okej, okay. Absolut. Okej, okay. Så jag tänker ändå typ såhär, jag vill typ såhär att ändå, alltså de har sämst dygnsrytm. Okej, okay, så. Okej, okay. Så Mona tar hand om henne. Alltså hon behöver byta blöja. Gör det först. Sen kommer hon bra, jag lovar. Kolla nu. Hon kommer bli, kolla nu. Tada! Oj då. Jag är som bebis, så här, kvinnan som pratar med bebisar typ. Nej, det är inte. Okej. Okay. Kolla, han har blivit så duktig. Jag har bara kunnat sitta och njuta av hans gitarrspel. Kan hon sticka samtidigt som hon tittar på tvn? Kan du titta ner och göra det? Och kolla, hon fick massa olika grejer. Sticka. Fortsätt med den. Visst kan du göra det? Och kolla, hon gör det samtidigt. Multitasking. Ah, okej. Okay. Okej. Okay. Ja, hon blev klar direkt. Okej, okay, hon blev klar direkt. Okej. Okay. Ah, okej. Okay. Harvey, du ska nog inte spela det på natten. Okej, okay, så han fick ju den här autografen. Frågan varför vi ska sätta upp den någonstans. Kanske typ så här. Kan du beundra den? Och man hade kunnat sälja en samlare. 50 kronor. Jag vet inte om det är riktigt värt det. Så titta på den. Okej, okay, så. Okej, okay, hon är jättearg. Diskutera ärligt humör. Okej. Okay. Oj, hon tycker inte. Oh, de tycker inte om varandra. Inte alls. Vad står det här? Illa omtyckt. Okej. Okay. Kan vi liksom typ så här be om ursäkt? Hallå? Mona, varför går du? Jag försöker göra att du ska be om ursäkt. Hon är jättearg på Mona. Be om ursäkt. Sorry, men... Vem är det här? Ah, det är vår hyresvärd. Nej. Jo, det är hyresvärden. Varför står du här inne? Alltså, vad är det med att bara gå in? Ja, då får jag lämna. Gå. Okej, okay. Så hon tycker inte om någon av dem. Och han har inte ens presenterat sig för henne innan hon hatar honom. Okej, okay. Men jag tänker att gå in och titta på tvn, strunt i henne. Och sen så kan vi ska se, lägg upp den, sticka kläder, vi kan börja några strumpor kanske. Fast jag undrar vilken skill sen hon kan göra den. Oj då. Okay. Varför vill hon inte sätta sig och sticka? Jag hade behövt typ köpa... Alltså, ska vi köpa en gungstol till henne? Jag tror det kommer bli bättre. Kan vi söka på gungstol? Här har vi en. Alltså, har vi ingen som är typ så här... Vad är skillnad på de här? Alltså jag hade velat ha typ så här en modell. Alltså, oh. Men vi skulle ha en gungstol, sa vi. Vi skulle ha en gungstol. Finns det bara de här trägungstolarna? Och okej, okay, vad finns de i för färger? Vi har en svart. Vi har en svart. Eller... Alltså jag tänker det matchar ju... vad heter det? Typ soffbordet. Okej, okay, så att Mona, vi kan göra att du fortsätter sticka i din... Du har en gungstol! Du har en gungstol! Du behöver till och med sticka i en gungstol. Mona, kan du sätta dig i ditt? Och sen så... Mona vill inte sticka nu. Nej, men okej. Okay. Vi försökte. Okej, okay. Hon kommer in hit. Skicka hem. Vad är det med att folk bara kliver in? Folk bara kliver in i vårt hem. Vad är det som gör att hon inte vill sticka just nu? Var det för att hon var så obekväm? Hon vill inte sticka. Där. Hon är uttråkad från att hon är stickad. I två timmar.
Okej, okay, så jag tänker att vi serverar lite frukost. Har vi... Jag vet inte, alltså regnar det fortfarande? För jag tänker att har vi ändå liksom... kanske skulle ut och typ skicka ut honom och jogga lite. Jag vet inte, vi ska se. För att jag har haft mycket problem med att typ, det har buggat mycket typ, när jag har skickat ut dem just från lägenheten. Att de inte gör grejerna. Fast han verkar springa. Nej, kolla, kolla. Han bara direkt. Han sprang typ 2 meter. Harvey, det är inte att du tar en joggingtur för att du springer i 2 meter. Okej, okay, han fortsätter springa. Jag hatar den här dagen. Prata som är piratdagen. Han älskar den. Ja, oh, han är ju barnslig. Okej, så vi måste se till att han i alla fall får en bra dag. En bra piratdag. Okej. Okay. Det var mysigt med den här restaurangen för man ser att man kan sitta där ute. Det hade varit fint om typ folk var. Men jag vet att när man inte är typ där så blir det typ inte en aktuell eller aktiv tomt. Så att jag vet att de då kommer inte folk vara där liksom. Varför ser du fortfarande? Okej, okay, oh, hon tittar på matlagning kanske. Hon tittar på en film. Vill du sticka nu? Nej. Okej. Okay. Oh, hon tittar på så klassiker. Det är sån här grej, bara kolla vilken liksom kanal de skulle välja om de får välja själva. Sånt är så kul att titta på liksom. Att hon väljer att kolla på gamla filmer. Ja. Oh. Okay. Så hon väljer, okej. Okay. Då har vi, när du har gymmat så kan du faktiskt ta ditt bad. Eller gymmat när du har jagat färdigt. Så att de har ändå liksom börjat få in lite pengar. 3000 har de nu. Jag vet att Mona fick... hon behöver nog färdigheter i forskning och debatt. Hon behöver rätta läraren, alltså läxorna. Hon har 3 dagar, hon har inte jobbat över 3 dagar så det kommer vi hinna göra. Det har inte jag sett. Så jag vet att hon är nu lärarassistent innan vår lärarvikarie. Så att det är någonting vi kommer att göra. Och Harvey, han behöver uppnå 2 i mixologi. Okej, okay. Det är inte jätteviktigt för att det liksom, det här är nog bara ett jobb som du har tagit så länge. Visst, det skulle vara bra om du känner lite mer, men det där är inget som jag känner att vi kommer liksom prioritera. Det är inget som Harvey känner liksom att okej, okay, jag måste verkligen få den skillsen utan att, oj. Vi såg det där! Vi såg det där! Alltså, Mona, för att vara en matfantast så är du inte så duktig i köket. Men okej, okay, så hon gillar också piratdaget. Så jag tänker att sen, liksom att du kan prata lite som pirater. Och alltså hon är jättespänd för de här kackelackorna. Vi tänker, förgör dem. Hon är så trött på de här kackelackorna nu. Och de här mössen... på den här lägenheten så att hon kommer få göra dem. Jag tänker att gör det innan du avnjuter din mat. Och sen kan du gå... Okej, så hon kan inte. Varför kan hon inte? Är det efter pistolen eller någonting i vägen eller? Kan du... Okej, men du kan ju gå hit. Är det liksom under... Okej, så det försvinner. Där är ju en. Varför kan hon inte nå dem? Kan man liksom, okej, okay, så okej. Okay. För att när vi ringer hyresvärden verkar inte göra någonting. Det verkar inte bry sig om den här liksom byggnaden. Så Mona sitter och njuter lite av ägg och bacon. Alltså jag tycker att Sage har varit en lite lugn bebis hittills. Man glömmer nästan bort att vi har henne. Kolla på henne. Hej! Det var som att titta rakt upp och bara hälsa och kolla på henne. Åh, kolla så glad! Okej, okay, okej. Okay. Jag ska inte fastna. Jag fastnar lite i Sage-mode där. Okej, okay. Så att hon är jättemissnöjd. Kan man liksom, behöver man säga till henne eller någonting? Jag tror inte att man behöver liksom säga till. Utan jag tror liksom att... Men det, jag tror att hon inte heller når det där. Jag tänker att de både tycker om liksom att piratens dag, så jag låter dem, jag gillar det inte själv, men jag låter dem, de verkar tycka det är kul. Alltså, lackar där. Hon bara sätter sig vid dem. Oh. Okay. Så att vi ska se om de lyckas. Liksom slutföra den dagen så att de kommer bli glada över det.
Okej. Harvey är klar med det. Mona är också klar med det. Okej. Okay. Så Mona, kan du sätta det här och typ sticka så att vi kan få... Vi vill ju liksom göra en som spark direkt, helt enkelt. Vad är det du... Okej, okay, du vill inte sätta... Eller vadå? Sätt dig där. Okej. Okay. Så sätt dig där. Och så kan vi göra så här istället. Och sen så fortsätter vi så. Kan du sticka i en gungstol då? Hon är jättespänd för... Okej. Okay. Men hon gick... Vad är det med att hon ska gå ut? Och varför går hon ut? Och istället för att bara sitta kvar där och sticka. Hon kommer gå. Hon kommer gå ut. Kolla, varför gör hon så här? Jag förstår inte den grejen. Men om jag sätter att hon ska gunga. Alltså hon vill... Jo, nu! Nu! Okej. Okay. Hon sitter och gungar igen nu. Så, hur långt hon... Vi ska se om hon när hon kommer upp en skill. Om hon... vad heter det? Om hon kommer kunna spark direkt. Jag tycker att det borde vara dags nu. Jag vet inte vilken skill hon har. Jag tror hon är i snart fjärde. Jag hoppas att den fjärde ger henne att hon kan göra sparkdräktar. Så vi kan i alla fall se Sage i en liten sparkdräkt. Så får vi hoppas att det är i den fjärde. Om inte så... Vet jag inte om vi ska vänta med att åldra upp henne eller om vi ska strunta i och vänta typ att hon får göra ett massa till nästa barn. Vi får se lite. Det känns som att Sage har så mycket att göra att hon liksom ska sticka, hon ska rätta läxor, hon ska göra forskning och debatt. Så att hon har mycket att göra. Sage blir en god vän med Harvey. Ja. Okej, okay, så hyresvärden, alltså kolla här, vi får liksom skicka hem för att den gör ingenting. Sage får Simo lämna. Adios. Okay. Att, jag vet inte om det är då för att hon inte kommer åt. Vi får testa och flytta de här stolarna för att det känns som att det kanske är det som är felet. Att de att vi kan inte ha kvar kackelacker. Okej, okay, så att, ja, vi har stått och spenderat mycket tid med min dotter. Vad är klockan? Klockan är 11 på morgonen så du kan passa på att öva lite gitarr. Nu kan Mona sticka mattor. Okej, okay, hon kan inte göra sparkdräkten då. Uh-huh. Jag vill ju att hon ska kunna göra sparkdräkter. Okej, okay, så det kommer bli så att vi kommer få åldra upp Sage utan att göra en sparkdräkt. För att jag hoppades verkligen att hon skulle kunna göra det nu. Men jag tänker att någonting jag vill är att alla barn behöver... en tårta på sin. Så vi gör en vit tårta. Så Mona gör en tårta och sen tänker jag att vi kommer åldra upp Sage. Så att vi får se hur hon ser ut. Vi åldrar upp henne. Jag vet att det blir väldigt snabbt nu att hon liksom för avsnittet så vad heter det? Så föddes hon, men att det har gått ett par dagar just nu och hon kommer att vara änglalik. Men just nu så känner jag att det händer lite på grund liksom för att ha en bebis, utan det blir roligare med ett småbarn. I framtiden kommer jag att låta dem vara små eller barn en längre tid liksom. Så hon är änglalik. Okej, okay, wow. Wow. Jag vet inte riktigt vad som händer där. Men gult hår, det verkar som att hon skulle fått Harveys hårfärg. Så vi kommer gå in i Cass och ändra lilla Sage. Ge henne en liten ny outfit. Fixa hennes utseende. Så vi ska se hur hon kommer se ut helt enkelt. Okej, okay, så vi har en lilla Sage. Vi ska se hur hon ser ut. Okej, okay, så hon har fått... Vi ska se. Mona har blå ögon, mörkt hår. Okej, okay, hon har fått allt av Sage. Eller av Harvey. Hon har fått Harveys hår och för att ljusa, jag tänker att det skulle varit det blonda. Så hon har fått liksom Harveys utseende. Jag brukar gilla typ såna här hår annars. Men jag gillade ändå det här.
Egentligen hade jag velat ha nästan jätteblont, eftersom att ni ser att Harvey är jätteblond. Alltså det hade jag velat typ så här, ha typ, inte grått, men ni förstår typ det här. Men, jag vet inte riktigt om jag gillar den frisyren. Jag funderar nästan på att ha henne så här och sen kan hon få bli liksom, eller hon kanske har blivit lite mörkare blond än vad Harvey är. Så att alltså hon är väldigt, alltså om man tittar med vad hon har för hud, okej, hon är ju egentligen fått Monas hudfärg, men det är hennes CC. Så här är hon egentligen. Okej, så jag tänker att vi får ge henne liksom lite mörkare. Jag vet inte om jag riktigt vill ge henne det här, för att det är väldigt, eller bara ge henne typ så här. Detta. För det andra är så himla, alltså kolla på henne. Ja. Kolla, för jag tror inte jag vill ge henne det här. Det blir, jag har lite svårt, jag måste hitta ett annat CC för småbarnen. Så jag gillar liksom ändå. Men hur såg hon ut med det andra håret när hon inte hade CC-t då? Ja. Alltså. Kolla om hon hade varit brunett. Oh my god. Det här hade hon varit om hon hade fått sin mammas hår. Vad tycker ni? Skulle hon egentligen haft det mörka håret? Eller skulle hon haft det ljusa? Vad tycker ni att passar bäst? Säg gärna till. Vi ska ge henne några ögon. Jag vet inte vilka det är som... oh my god. Titta om hon har fått sin mammas ögon. Okej, okay. Nej, okej. Okay. Hon fick pappans ögon. Jag tror att det är de här som vi har använt till honom. Eller vilka? Fast det här. Jag tror vi kommer ge detta. Vilka är det? Blir de här ögonen? Så. Jag måste sätta den. Jag hatar att jag inte har detta i liksom som default, utan att det blir att jag får sätta det för varje så, men det är så det får vara. Okej, okay, så att här. Hon har fått sin pappas ögonfärg och även hårfärgen. Men oh my god, vad söt hon är. Hur söt är inte Sage? Alltså jag vet att småbarn alltid brukar vara söta, men alltså wow. Det här är nog det sötaste jag har sett. Okej, okay, så vi ska ge henne lite outfits. Okej, okay, så vi har lite små klänningar. Jag tänker, okej. Alltså, ja. Jag vill att hon ska ha röd. Kolla små kängor! Oh my god, okej. Okay. Jag vet inte vad jag ska ta mig till, alltså. Det här är bara för gulligt. Vi ger henne till vardaglig outfit kanske med någon annan. Alltså kolla. Jag gillar det här med att hon har kängarna på. Alltså på båda. Okej. Okay, så vi kommer se om hon har någon fin kläder. De här är lite ljus. Men absolut. Och då kan hon ha de här till. Någon pyjamas. Ja. Och då vill vi ha strumpor. Det är viktigt. Vi vill ha strumpor. Vill vi ha typ så här röda strumpor? Jag gillade typ att det skulle vara lite av hennes grej. Ja, vi tar vita. Festkläder. Tänker jag något sånt här. Alltså ni märker att jag har inte så himla mycket småbarns kläder. Så att just nu blir det liksom väldigt simpelt att ge henne liksom outfits. Okej, varmare kläder. Ja. Okej, varmare då kan du inte ha kängorna. Vad har vi färg på de här? Jag tänker att, har vi kollat ens vad vi har för typ så här tröjor? Oh my god. Kolla en ko! Han har blivit så överlycklig för att se en ko typ. Och har vi röda på de där? Kolla! Och har vi någon sån här typ söt hatt? Har vi någon söt hatt? Åh, ja. Kolla. Röd. Kolla på henne. Eller vill vi ha en svart? Svart. Alltså. Det här är inte ens kul hos ötorna. Det är inte ens kul. Och kolla. Här har vi de mössorna hennes mamma har stickat. Vi vill ha en svarta. En panda. Kan vi bara ändra den här till en annan. För har vi någon typ så här mörk. Typ där. Och handskar är viktigt. För det är kallt ute på vintern. Sen tar vi våra kängor.
Alltså kolla Sage! Okej, vi skulle lägga till Sage Ian och Jones heter han va? Okej, så hon kommer heta Ian Jones. Alltså kolla på en... Alltså hur söt? Okej, så håll inte på med en tårta. Töm ung. Varför liksom, kan hon inte fortsätta med tårta? Hon kan bara tömma. Jo, fortsätt. Okej. Okej, så hon är ledsen. Hon är jättehungrig. Åh. Titta på en... Kolla den här lilla tjejen. Jag måste bild på henne. Alltså, förlåt. Men okej. Hur söt... Alltså jag kommer bli besatt av henne. Titta hur söt hon är. Alltså jag vet inte vad jag gör. Kolla hur söt hon är. Sätt Sage här. Så ska vi ge henne lite mat. Och sen ska hon även få liksom tårta. För det är ändå hennes födelsedag. Så okej. Okay. Så sätt henne där. Kan du ta en sån här portion till Sage? Vart är du på väg med tårtan? Okej. Okay. Så vi sätter tårtan här. Där. Okej. Okay. Där borta där bara. Så ge henne portionen. Ge henne kanske även något att dricka. Ta en bit. Du också, ta en bit. Kolla på en... för hennes första måltid, ägg och bacon. Åh, alltså... Jag är helt kär i hennes ansikte. Jag är helt kär. Men jag vet inte, vad tyckte ni blev bäst? Tyckte ni att det var bäst med... Att hon fick det blonda eller så ljusa håret eller skulle hon ha haft mammans mörka hår? För att nu blev det inte riktigt en mix. Men vem vet, hon kanske blev jättelik sin mamma men då fick pappans hår och ögonfärg. Så ni får säga lite vad ni tycker. Och så kommer det vara det för idag. Så i nästa avsnitt så får vi se. Så kommer vi utforska lite mer med Sage. Ge henne och prova alla leksaker. Vi ska även få se till att de ska få jobba lite. Vi behöver att de kommer tjäna lite pengar. Så att vi ska få dem att tjäna lite mer pengar. Göra det som krävs för befordran och sånt. Och så tills nästa gång så får ni ha det så jättebra.